Vårt land befinner sig i ett allvarligt läge. Vårt samhälle håller på att falla isär. Vitala samhällsfunktioner som äldreomsorg, skola, hälso- och sjukvård, socialtjänst, polis, domstolsväsende med flera visar upp riktigt allvarliga brister. Vårt land håller på att slitas isär och det går i en rasande fart. Bortom maktens förvanskade berättelser, skönmålning och kampanjjournalistik så finns det en verklighet. En verklighet med splittring, segregation och polarisering. Bortom de övriga partiernas falska lovord, bortom talen om att vi ska öppna våra hjärtan, finns ett samhälle som har förlorat optimismen, hemkänslan, tilliten. Efter decennier av vanstyre har någonting väsentligt gått förlorat. Allt fler känner inombords att det är mycket som inte längre står rätt till. Vi har länge påtalat risken för, varnat för just detta. Varnat för att vårt samhälle är på väg att falla samman. Få har velat lyssna. Men i det här läget måste vi våga vara öppna och ärliga. Vi måste lägga undan prestige och munkavlar. Vi måste säga som det är, att vi befinner oss i den värsta samhällskris som Sverige har genomlevt i modern tid. Och det kommer ta lång tid att återskapa den trygghet, den gemenskap, den hemkänsla och den framtidstro som en gång gjorde Sverige till ett av världens bästa länder att leva i. Det kommer att ta tid, det måste vi förstå. Men trots det är jag hoppfull. Jag väljer att vara hoppfull därför att något alternativ finns egentligen inte. Vi kan och vi måste vända det här. Till att börja med måste vi frigöra oss från de påhittade konflikter man har lurat i oss. Konflikten i det svenska samhället idag handlar inte om hudfärg, om kön, om sexuell läggning eller om klass. Konflikten går inte heller mellan de som är födda i landet och de som inte är det. Den verkliga konflikten står mellan det konstruktiva och det destruktiva. Mellan den som är beredd att anstränga sig, bidra och göra en insats för vårt land och den som inte är det. Mellan den som bygger bilarna och den som bränner bilarna. Mellan den som fyller våra barn med kunskap och självrespekt och den som fyller dem med droger och självömkan. Kort sagt, konflikten står mellan de som stärker vårt land och de som förstör vårt land. Min övertygelse är att ett starkt svenskt medborgarskap överbryggar de konstlade konfliktlinjerna och ger oss den sammanhållning vi behöver för att klara de svåra utmaningar vi står inför. Det är i medborgarskapet vi hittar medborgarandan, respekten för vårt arv, för den svenska kulturen, för tidigare generationer, för de som har byggt upp det här landet. Det är så du, jag och de kan bli vi. Oavsett hur vi råkar se ut, var vi är födda, vilket kön vi har eller vilken siffra som står i vårt lönebesked. Att få bli svensk medborgare är ett välkomnande in i vår gemenskap. Det är någonting högtidligt. Men det är också ett medborgarkontrakt förknippat med plikter och med skyldigheter. Vi kommer aldrig att välkomna de som kommer hit bara för att förstöra eller för att leva på vår bekostnad. Men samtidigt behöver vi stärka vägen till samhörigheten för de som har en uppriktig ambition att faktiskt bli en del av vårt samhälle. Det är en mörk tid för vårt land när myndigheter, etablissemang och medier använder varje tänkbar metod för att tysta oppositionen. Men jag har en dröm om ett samhälle som snart går samman i enighet över det som trots allt är viktigast. Det som verkligen spelar roll. Framtiden för våra barn. Jag har en dröm om en stärkt medborgaranda, en ökad respekt för vårt gemensamma arv. Ett samhälle präglat av tillit, samhörighet och framtidstro. För en bättre framtid, för ett starkare, tryggare, varmare och mer framgångsrikt Sverige. Det är dags för oss alla att stå upp för vår plats här i världen.